Luras kök flyttar söderut. Välkomna till mitt Spanien. Och på den spanska menyn står många skratt. Tjena mannen. Han vill verkligen att alla som kommer hit ska ha det bra. Det här besöket hos er ger en lust att leva. Vi kommer aldrig att dö. Och massor av kärlek. Pluras kök Spanien, säsongspremiär lördag 2 februari på TV3.